då när vi skulle göra långgång, så påbörjade vi någonting och sen så kändes det bara som att bandet och Tore var inte riktigt i fas liksom. Och under de åren då vi inte hade jobbat tillsammans så hade han skenat iväg kanske åt ett annat håll och vi åt motsatt håll. Det var ömsesidigt, han kände likadant liksom, att jag lämnar nog det här nu för det känns ändå som ni har någonting på gång och sådär. Det är inte för jävla grötigt då? Nej. No. Och det visade sig då efter ett par månader att det gick inte så bra. Och så skildes vi åt då. Man kan säga att de ville göra sin skiva. Och behövde väl egentligen inte så mycket en producent som en kreativ tekniker. Så jag tappade tålamodet och ville vidare och sådär. Så. Det var också rätt tydligt varför det inte funkade på förra skivan. Vi var rätt så envetna med vad vi ville göra. Vi behövde göra just den grejen då också, var så här kompromisslöst bandiga och allvarliga liksom. Och vi behövde göra det, så köra den grejen i botten på något vis liksom. Och han gjorde ju sin grej på den skivan också. Han stoppade oss när vi blir för pretentiösa på något vis. Men då så lät vi oss inte bli stoppade vid den. You're losing a friend. Nu är vi här på Rosenlundsvägen 24 och när vi började repa på den här skivan så repade vi bara 2 kvarter härifrån och det fanns ingen toalett på det här stället, så vi gick hit till studion för att låna toalett. Och då var Tore här och jobbade med ett annat band och då kände vi väl bara så här att ska vi inte testa igen liksom. Så när vi började prata om att göra en ny skiva då inför det här, så var det nog inte liksom det första man tänkte att vi skulle göra den tillsammans med Tore. Men på något sätt när vi kom under full med det här att vi inte skulle göra liksom en, att det inte skulle kunna bli en uppföljare till förra skivan. Den här gången så vill vi verkligen ha någon som så här kommer in och rör om lite i grytan. Det är klart det kändes lite sådär, oj då. Det gick inte så bra förra gången, men på något sätt, jag hade nog i alla fall en tro på det. Och dels för att känna att man ska inte ge upp så lätt heller, utan vi får göra ett försök till. Det kändes tråkigt att vi inte kunde fullfölja med Tore. Och det kändes också som att det skulle vara spännande att se var han stod idag. Eftersom han alltid hade gjort ett sånt otroligt bra jobb med oss. På våra tidigare 4 skivor då. Och när de då hörde av sig igen nu inför denna skivan så blev jag väldigt överraskad, för det hade jag faktiskt inte väntat mig. Det kändes lite som att det kommer nog aldrig bli något mer med Cardigans oss. Inte för att vi blev ovänner eller så, men bara att det kändes ju lite som ett misslyckande där förra skivan. Inte för att den blev dålig, utan jag menar om vårt samarbete då kändes som ett misslyckande, och det var det ju. Det var lite revansch liksom. Liksom kul. Kul att jag fick en chans till. Nu jäklar ska det bli bra. Det var jag som frågade honom och jag kommer ihåg att det kändes som att han blev lite förvånad. Fast jag var ju också förvånad på något sätt. Men det kändes skönt efteråt, för att det kändes som att vi fick prata igenom allting. Så att allting var utraderat, det som var förr på något sätt. Denna gången har vi verkligen varit öppna för att Tore ska komma in och komma med idéer. Och förra skivan var väl nog mycket mer att vi skulle sitta och spela tillsammans i bandet och inte så många fick ha så mycket att göra med arrangemangen. Tore är väldigt, väldigt duktig på att sitta och lyssna på en låt en gång och sen peka på svagheter eller vilka delar man ska poängtera ännu mer. Så vi frågade om han inte skulle ha lust att producera hela nya skivan. Och det tyckte han lät spännande. De skivorna som har gått bäst för oss, alla våra hits genom tiderna till exempel, det är ju Tore och Cardigans verk. Liksom. Jag tror faktiskt att det, då är vi som bäst. You can really make